Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus. Glimt Sports Hockeymagasin är tillbaka med spelarintervjuer och analyser från våra experter Thomas Fröberg och Roger Ragg Johansson. Vi träffar dem i Löfbergs Arena framför bilden på guldlaget från 87-88 med en ung Ragge Johansson. Thomas, sportchef i Vikkarlskoga här. Det är lite, vi vet ju inte vilken, vad får ni nu? De två första, AIK och Oskarshamn, det är ju, de möts ju och de är borta, kan man säga, från era diskussioner. Hur ser det ut under där? Ja, det blir en enkel serie som det blir, och trean, fyran, femman får en fördel av en extra hemmamatch. Så det går vi för. Det kan bli läxa. Ja, om de hamnar nedanför det då, men just nu är de ovanför oss. Men det vore otroligt kul att få dem hemma en lördag. Roger Johansson, du snurrar runt Ötort i södra Sverige bland annat. Ja, precis. Ulricehamn, Malmö, och nu går skutan mot Dalarna och Stockholm denna veckan. Så att, kommer se Mora och Brynäs live imorgon, och förra veckan så var Malmö Timrå och får lite uppdatering på SHL inför kommande slutspel. SHL är knalljämt har det ju varit, och vi har ditt uppehåll, det har gått fem matcher nu och Färjestad är övertygad, men i övrigt är det ju en del lag som har gått upp, en del som har gått ner. Ja, vi har ju några lag som går riktigt bra och vissa lag har ju gått rätt ner i källan, och det var väl inte, men vi har pratat om det tidigare, att Mora och Timrå skulle få det tufft, va? Och Örebro har fått en injektion med tränarbytet, så att, och Färjestad går som tåget, så att, det ser väl bra ut så här långt. Nerifrån där då, Mora, Timrå avhängda där, och Örebro jagar fortfarande en plats bland de tio. Ja, jag såg det att de hade tagit näst mest poäng i SHL på de sista 10 omgångarna, tror jag. Så jag tror inte att de räcker till att komma dit, men det ser ju väldigt, väldigt bra ut för dem ändå. Tufft är runt sträcket. Nu har ju Linköping, vi trodde kanske inte så mycket för dem, men nu är de nere på 11 och Brynäs runt 10. Vad tänker du runt play-in där? Ja, Linköping tror jag inte klarar av det. De har inte den bredden när de får skador som många andra lag har haft, tycker jag. Jag tycker inte att det, för jag såg dem här mot Färjestad, det var blekt, men det var 4-5 borta, och det betyder mycket för dem. Ja, det stämmer bra det, och nu får de lytta i en avstängning, tror jag, idag som kommer Anton Karlsson efter sin crosschecking i helgen. Sen får vi återgå till vårat snacket vi hade sist, att Örebro var tvungna att göra någonting, och som vi sa, de plockar in en världsmålvakt i Enroth som han har två raka nu, så att jag tror inte de gett upp än, Örebro, utan de kommer nog jaga in i det sista. Hård kamp ner mot plats 6 där också, får det hänga med. Det är ju Malmö, det är Rögle, det är Skellefteå. Ja, det är ett gäng där. Ja, men just den här tidpunkten på året så ska det vara så här jämnt. Så det är ju jätteroligt att det betyder, varje omgång betyder något i stort sett för alla lagen. Och det är ju där vi vill vara. Jag menar, hade det varit avgjort i januari så hade det inte varit lika kul att prata om det. Skellefteå var ju på slutspelsplats här ett tag, och man har förlorat och tappat Jimmy Eriksson. Ja, det betyder mycket. Inför slutspel betyder det otroligt mycket. Så det, jag tror Skellefteå kan få tungt, men play-in går de ju till, det är helt övertygad på. Så har det rört på sig, HV då, på rätt sida sträcket, men Växjö har rört på sig också. Ja, jag såg dem nu mot HV hemma för Växjö där, och jag måste säga, jag har varit kritisk en hel säsong, men nu tycker jag att det har varit, nu ser jag tendenser till att det ska komma väldigt, väldigt högt, jag tror. Vad säger du, där då, sexa ligger HV och femma ligger Växjö? Ja, men Växjö har vi sagt hela året att förr eller senare så kommer det hända någonting, och nu tog de in en klassspelare som har i stort sett har levererat varje dag. Nu har inte jag följt han genom matcherna, men det är klart att de får in en tro, de får in en världsstjärna som kan göra någonting varje kväll, och då smittar det av sig på många andra spelare, och ett lag som har varit så högt upp i tabellen och vunnit på slutet, vi vet att de kommer. Jag tror du, sträcker Skellefteå 7a, HV 6a, Växjö 5a där vi står nu? Jag skulle säga att det är nästan omöjligt att tippa, och jag låter den frågan gå till Thomas som är lite äldre än mig. Ja, en månad kanske. Jo, jag tror att Växjö kommer klättra till och med att bli trea i slutändan, för de får de bara i ordning på bortaspelet så ser de livsfarliga ut.
Men HV tycker jag, de lever mycket på Tedenby. De säger att Törnberg ska tillbaka nu och då kan de helt plötsligt vara med i racet igen, tror jag. Men ja, där blir det tufft innan det sista. Djurgården beroende av skador där också, givetvis på tongivande spelare. Så det, men så säger de med alla lag. Det gäller att de är alla friska och hela när de går in i ett slutspel. Annars kan det bli tufft. 3 av 4 ligan, det är ju Djurgården och Frölunda. Och Djurgården, de kanske är lite mer känsliga för skador än vad Frölunda är. Ja, men det är de. Jag menar, Frölunda har haft mycket skador i hela året och spelat ofta med ett ungt lag och gjort det väldigt bra. Men då Djurgården, när de har med Josefsson så är man bland de bättre lagen i SHL. Men nu när han är borta och är skadad så då vinner inte Djurgården lika mycket hockeymatcher. Och det är oroväckande för dem, tycker jag. Det har varit svårbedömda också då för Frölunda här. Lars Lundqvist har naturligtvis längst fram då, men sen känns det ändå inte, jag vet inte. Ja, men någonstans är det alltid någon som poppar upp ju längre säsongen lider. Och det tror jag att det kommer bli även så i år. Sen har jag menar de... De har Lars och de har Lundqvist och de kommer vara bra när det verkligen gäller. Så att, jag tror att de är ganska nöjda med situationen just nu i Göteborg. Färjestad 1, underbart, 13 februari, där ska vi inte glömma, för det var många år sedan man ledde så långt in i serien. Färjestad 1, Luleå 2, vad säger du där, Thomas? Jag är imponerad av Färjestad, jag tycker de har varit grymt, det är roligt att se dem. Men det märks ju för mycket folk på arenan, jag såg dem här mot Linköping och har följt dem varenda match. Jag är en fröjd att se, men nu gäller det att de steppar upp inför slutspel. Grundserien är annorlunda än vad det är och då ska helt plötsligt en del av dem få lite mer stryk än vad de är vana att få och ska alltid möta samma människor på en annan, samma spelare från andra sidan på femmer som följer. Och det, då blir det tuffare helt enkelt och nu gäller det att de steppar upp och visar att de ska vara bra även i ett slutspel. Färjestad leder tabellen, ska de vara favoriterna gå in i slutspelet? Är det Luleå för dig eller vad tänker du? Till exempel en 7-matchsserie senare in i slutspelet mellan Färjestad och Luleå? Ja, den blir verkligen tuff, för det är som Thomas säger att kvaliteten och bredden, målvaktsspelet har man. Men just att få möta samma spelare varannan dag i kanske bäst av 7 matcher. Har man den tuffheten i gruppen? Det vet jag inte än, utan där har vi inte blivit testade. Så att det är en utmaning att kunna klara av den fysiska biten på det sättet som kommer krävas. Och det kommer bli fula slutspel. Domarna kommer släppa lite på nivån. Kommer det gynna Färjestad eller inte? Jag vet ej. Målvaktssidan för Färjestad ser ju hur bra ut som helst. Werner har bättre statistik än vad Svensson har, men Svensson har ju spetsen. Ja, men det är ganska skönt, eller det är väldigt skönt för coachen att gå in och veta att man har 2 bra målvakter och oavsett så kanske du kan vila den ena utan att behöva vara orolig. Va? Så att, är det mycket som talar för Färjestad? Vad säger du om målvaktssidan? Ja, de kör med Svensson rakt igenom det, tror jag. Och sen om det är så att Svensson vill vila någon match, då vilar han givetvis och då har de ju Werner som är bra. Men jag är helt hundra på att det kommer gå mycket, mycket med Svensson. Sebastian Eriksson tillbaka på backsidan här. Det har ju gått lite grann halvt tungt på backarna här. Då. Det är ju en del som har varit borta. Ja, så är det. Men jag tycker ändå backsidan är helt okej. Okay. Det jag inte tycker om att han får mindre speltid, ju mer det är Lennström skulle jag vilja ha. Spela lite mer, för jag tycker att han är ändå ett litet hot framåt emellanåt i offensiven. Men det är så att nu sist när Sebastian kom och ströptes istid direkt för Teddan och jag skulle vilja se mer där. Vad säger du med backsidan då, Ragge? Jag håller med Thomas verkligen där. Jag tycker Lennström har varit väldigt bra och vissa matcher här under sista delen, så jag menar Luleå borta var han uppe på 26 minuter så att han klarar av mycket istid, så att varför han var nere på 11-12 minuter i helgen det vet jag inte, men de har väl en plan med allting och det är svårt för oss som står på sidan och bara titta och veta hur de tänker, men Lennström tycker jag har kvalitet för mer istid än vad han fick i lördags. Forwardsidan då ser riktigt, riktigt bra ut. Ja, jag menar det i stort sett är väl alla friska nu. Axel Ottosson kommer tillbaka, då är man uppe på 14 forwards. Alexander Johansson kanske inte är så långt borta heller. Va? Då ska man plötsligt sätta 3 man på läktaren. Och vilket lag i serien har den möjligheten som vi såg Timrå som svårt att få ihop ett lag för 60 minuter. Va? Så att, man har keepern, man har 8 friska backar och man har 14-15 forwards som krigar om platserna. Va? Och mycket publik på matcherna, så att det kan bli en kul vår i Karlstad. Vad säger du om forwardsidan, Thomas? Ja, det är bra. Jag har alltid tjatat om den där fjärdefemman. Jag hoppas att de får ihop den. Annars så tror jag att det kan bli lite tyngre givetvis. Men de har riktigt bra hockeylag här. Det har de.
De har satt ihop det bra, Jakobsson. Jag tittar Linus Johansson här som kanske inte gör så mycket poäng. Skulle han kunna vara ett alternativ att ha som fjärde center här och spela mot sig? Lars Lundqvist i Frölunda, Josefsson i Djurgården, har man råd med det? Det kommer de aldrig göra. Det kan jag inte drömma om att han gör. Han är den spelaren som ska ligga längre fram, men han gör ju inte så mycket poäng fortfarande. Trots att speltiden sjunker lite grann mot det har varit för, men det kommer aldrig att sätta han i en fjärde roll där, det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller, men det skulle vara ändå intressant att se som Thomas prova några matcher här nu inför kommande slutspel och mixa lite så att du har en backupplan. För att alla lagen vet ju att ja, han går i första, han går i andra, han går i tredje. Kan man göra någonting som skulle förvåna motståndarna på något sätt så skulle inte det vara helt fel. Jätteform här Färjestad direkt efter breaket här då. Bara tappa på en poäng på fem matcher då. Det starka papper där. Vad säger du? Det är ju ändå åtta matcher kvar här och hålla den här formen. Ja, men det är ingen bekymmer när du har så mycket spelare så att du behöver inte slita på någon speciellt mycket, utan du har i stort sett tre liner som kan avgöra matcherna åt dig, och det har vi ju sett här. Jag menar, nere i Ängelholm då är det ju nog Lindqvist smällhet. Nästa match är det någon annan formation, och det är en otrolig styrka att ha så många formationer som kan avgöra, för det kommer behövas. Vi har inte haft så många spelare de senaste åren som har lagt över 10 mål, och nu är det ju många. Det finns fler på 9 också. Framåt, det är vast. Ja, mycket vast är det. Nej, det är otroligt kul att se dem. De kan spela dåligt i två perioder och så vet man alltid att Färjestad kommer ändå. Men konstigt sätt och går härifrån med 3 poäng. Så många matcher har de gjort lite sämre, men de har en del spelare som kan peta dit en puck, och det är riktigt skönt att ha det i ryggmärgen när den går in i slutspel. Vad säger du om det här? 8 matcher kvar då och formen är i zenit nu? Ja, nu börjar det ju. Det gäller ju fortfarande att kanske ligga i toppen där för att få lite en hemmafördel. Det säger att man inte så noga i ett slutspel, men det är grymt. Det är viktigt att ha 8000 personer i ryggen än att ha 10000 i Göteborg till exempel. Så det visst är skillnad. Så nej, det gäller bara på tå. Och det är en annan djungel där det blir slutspel här. Vilka vill du se hitta formen här på slutet? Vilka tror du kommer att funka i ett slutspel? Du menar i Färjestads lag? Nej, men de behöver inte hitta formen. De har den. Den är i zenit. Så att, nej, det gäller bara att hålla alla lyckliga och få alla på tårna inför det som komma skall. Jag menar, nu ska Martin tillbaka efter sin skada. Han måste upp i istid och få lite mer istid. Så att, nu gäller det, och det. Nu kan det bli lite svårt för coachen också. Vilka väljer jag idag och hålla alla på humör och de här sakerna? Det får vi se vad pennan vågar göra. Vad tänker du där? Nej, Martin måste ju med i spel om man säger så. Och det är tufft nu, för Linus Johansson kanske inte ska ha den speltiden han har fått. Och så sjunker den, och då kan han bli lite orolig och självförtroende och börja vilja prata med en tränare. Så det, nej, det gäller att hitta kemin där sista du gör det här inför och känna att du gör rätt. Och då kanske det är, tyvärr kan det vara Linus som kanske får gå ner ett hål för att Sten ska få den ytan som man skulle behöva. Så nej, det är angenäma problem, säger han, men det är det inte innerst inne. In i laget är det inte angenäma problem, det är det inte. Vad säger du om inte eventuellt motstånd här då i en kvartsfinal? För nu kommer ju Färjestad förmodligen att vara etta eller tvåa här och få ett lag längre ner. Det blir ju inte Luleå eller Djurgården, men vad tänker du där? Ja, ni kan möta på Malmö, och Malmö har ju varit tuffa matcher, så det skulle vara himla kul att få se Färjestad Malmö, det skulle jag. Ja, jag var ju nere i Malmö som jag sa, och de skulle nog inte ha någonting emot enligt några källor jag pratade med där nere och möta Färjestad, för att de har gjort bra matcher och de kan spela då helt utan press och jobba hårt, det vet vi att de gör, va? Och sen har de också en riktigt bra målvakt som kan sätta käppar i hjulet i Alsenfeldt, så att skulle jag undvika något lag så är det Malmö. Så här bra har ju inte Färjestad sett ut inför ett slutspel, tycker jag, sen 2011 då, när man vann här. Jag tror du skulle säga 97-98, tack för den. Jag bara skojar. Nej, det ser fantastiskt bra ut, va? Så att, nej, våren kan bli lång. Vad säger du där? Ja, jag tror också att det kan bli lång. Tips då, vart slutar det? Ja, nu, jag har ju som jag sagt varit skeptisk, nu spelar ju son min i Växjö, men jag tror att det skulle vara otroligt kul för mig om det kunde bli Färjestad-Växjö i en final, och jag tror att Växjö kan gå dit och jag tror att Färjestad kan gå dit.
Är det en joker Växjö nu? För att man har ju nästan räknat bort dem. Ja, det är det. Men han har gjort den nya killen, Chris, har gjort fantastiskt. Jag måste säga att han måste vara en av SHLs bästa spelare. När man får se på små ytor hur han hanterar puck och lägger fina pass och så. Aj, det ser riktigt bra ut när det gör det. Har Växjö gått och blev en joker där? Det var ju förhandsfavoriter. Ja, men de har haft lite upp och ner under hela säsongen. Men just intrånget av Chris Versteeg var otroligt viktigt. Så att för att göra alla lyckliga och Thomas lycklig så hoppas vi på en final mellan Färjestad och Växjö. Stort tack. Varsågod. Tackar. Andreas Johansson, tränare Färjestad J20. Du har vänt på steken här. Nej, det är inte bara jag som har vänt på steken. Men vi kom in ett ny tränarteam med Lasse Karlsson och Patrik Blomqvist. Vi har jobbat hårt med killarna. Sen har man ju vet att det funnits mycket hockey i dem. Och killarna gör jobbet och vi ger dem förutsättningar. Och det har så här långt gått väldigt bra. 9 raka är väl vi pratar om nu. Vi hade det innan igår. Vi förlorade. Vi var uppe på en Norrlandsturné nu. Vi vann i Timrå 5-2. Sen ledde vi med 3-0 i Skellefteå igår vid lunch och förlorade med 4-3. Så att det var ju ner på jorden igen. Skellefteå var väldigt bra. Men som sagt, vi leder serien. Vi har hittat bra spel. Tror på det vi gör. Så att vi får ta när förlusten kommer ner på jorden och så börja om lite igen. Hur ser det ut när det gäller slutspel här för J20? Ja, det är ju så att topp 10 då, som inte man gick vidare till vid jul, de kommer ju få välja av lagerna som kommer topp 6 då, i våran serie. Så att vi vill ju komma så högt upp som möjligt så att de är lite rädd för att välja oss. Sen vet vi ju att det har ju med geografi och kostnader och så att göra när man väljer lite grann för klubbarna. Men vi ska göra vårt och sen ska vi hoppas att de har lite respekt för oss och så ska vi gå långt till slutspel. Det är det som gäller. Vi får en motståndare och pratar man i bästa 3 matcher då och så hemma för det lite grejer. Vi kommer börja hemma med en match och sen några dagar senare blir det då 2 dagar i rad. Förhoppningsvis bara en dag i rad då. Men bäst utav 3 matcher. Spelare då som har imponerat på dig här då som du tog över? Ja, men det är många. Framförallt måste jag säga det. För viktigt var att få ihop gruppen och att få dem att förstå i unga åldern att är man ett lag och spelar som ett lag kommer man väldigt långt. Så där har vi satt den nivån. Men sen finns det ju spelare som sticker ut såklart. Vi har tagit upp en back, Leo Löv, född 02, som har kommit upp till oss nu och visat att han hör hemma hos oss. Fantastisk framtid. Albert Johansson spelar fantastisk hockey, kreativ, bra skridskoåkning. Med flera, men jag tycker framförallt att killarna liksom, de vill, de lyssnar, de försöker och de har ett jäkla gå i det och det är därför vi har vunnit så mycket matcher också. Motståndet då, vilka är det som är huvudfavoriterna här då som ni ska slå förhoppningsvis? Jag tror så här att, eller det är så här att i 20 så beror det väldigt mycket på om du tar till exempel ett lag som Modo, om de skulle inte gå till playoff eller åka ur. Sjupp, då åker det ner 8 man i 20, då får de ett så här starkt lag. Frölunda skulle de ha så att Fagimo, de ska gå ner och spela i plötsligt för att de har ett full trupp. Det beror mycket på vad man har för trupp. Så jag tror att båda de här serierna, är du topp 4 i den här serien så är du nog så väl bra vilken dag som helst som Frölunda eller Linköping eller något lag som är topp i topp 10. Så att, det är väldigt svårt att sia. Vad många lag kommer att gå i slutspel då? Ja, det blir ju då att det är ju 16-delsfinal om jag har förstått det rätt. Va? Så att det är ju då 16 lag. Så spelar man då fram till finalhelgen. Då. Det blir en finalhelg i Nyköping med semifinal och final. Och där har vi ju tänkt att vara. Färjestad är i verklig toppform just nu. Man har en vinstsvit på 7 matcher i rad fram till matchen mot Timrå den 23 februari. Laget har bäst målsnitt med drygt 3 mål per match. Men har man toppat formen för tidigt? Ja, Sebastian Eriksson tillbaka igen. Jajamän, kul, fantastiskt kul. Vad säger du? Du har suttit på sidan. Har du sett laget här den senaste 1,5 månad drygt? Ja, precis. Nej, men det är klart det är frustrerande att sitta på sidan och köra rehab. Men jag menar, vi har vunnit mycket och det har gått bra. Så det blir lite lättare att sitta på läktaren och se och lära då istället. Och få ännu mer hunger och komma tillbaka. Men nu tillbaka så fantastiskt roligt.
Och formen på hela laget känns ju oerhört bra. Ja, men det tycker jag. Jag vet inte hur många vi har vunnit i rad nu här, men det gäller att bygga vidare på det och verkligen köra på det vi pratar om och finslipa för de här matcherna, framförallt imorgon mot Skellefteå, sen matcherna framöver. 8 matcher kvar, eller kanske ganska perfekt för dig som har suttit på sidan här, hur du finner din toppform är lagom till slutspel. Ja, precis, det är lagomt. Nej, men det är skönt att ha några matcher innan våren här, så man får komma in lite och hitta timing och förlås och sånt. Så det passar perfekt. Vad säger du om att ni har den här toppformen, det ändå är 8 matcher kvar och så där, och behålla den? Nej, men det är bara att bygga vidare på det och bygga självförtroende i hela laget, så ska vara nytta av det framöver. Den här flytten här till Färjestad, har varit positiv för dig? Ja, jo, men det måste jag säga. Det har blivit lyft och så att det känns jättebra. Hösten här, du gjorde ett och annat mål då, och vi vet ju det att det var ett jättebra skott. Ja, nej, men jag har fått en liten upplyftande roll här och fått komma till lite mer skottlägen i de formationer jag spelar sådär, så att det känns jättebra. Och efter jul här och efterhand så har du lyft ytterligare lite grann, tycker jag, på sidan. Jo, men vi har haft en bra period här nu senaste 8-10 matcherna här, även som lag också, så att det är klart att när vi ångar på som har gjort så ja, man lyfter sig själv också, så att det gör saken lite enklare. Vad är det som har gjort att ni har lyft som lag då? Vad säger du? Nej, men vi har väl anammat vårt sätt att spela. Vi håller oss till samma plan. Vi jobbar väldigt hårt för varandra och tror på det vi gör. Så att det är väl nyckeln till det hela, att vi jobbar väldigt hårt för varandra. Kom från Skellefteå och kanske hade en lite mindre roll. Nu kommer du ha en stor roll i det här slutspelet. Jag måste tagga dig. Ja, absolut. Det är viktiga matcher som är kvar, men givetvis så vet vi att det kommer ett slutspel där fram. Så att vi försöker bara hitta formen så gott det går nu inför det som komma skall. Ja, Micke Wikstrand, vi ska väl börja med att säga grattis. Ja, tack så jättemycket. Får du sova något? Ja, men helt okej. Det är klart att det är mindre sömn än vanligt, men han sover rätt bra och mamman gör ett fantastiskt jobb, så att jag får sova okej. Det har varit några veckor här nu som du har varit med. Du inte kunde ha varit med i alla matcher, men det har sett bra ut. Ja, men det har det gjort. Jag vill spela de flesta ändå. Jag missade i Malmö och Rögle, men de gjorde ju 2 grymma matcher då. Malmö så släppte vi kanske lite många, det blev ju lite för spännande där, men halva matchen var ju fantastiskt bra. Sen släppte vi lite många, Rögle gjorde de ju också grymt bra i 60 minuter, så att det finns inte mycket att klaga på. 8 matcher kvar i den här grundserien och ni är i toppform, är det för tidigt? Nej, det tycker jag inte. Det är väl bra att känna det inför ett slutspel och ha det i ryggen att man kan spela fantastiskt bra ishockey när man gör allt på topp. Att vi vinner mycket, det måste vi göra i slutspel också, så att det ser jag bara som positivt. Du har varit här några år nu och leda serien helt plötsligt här, det är fantastiskt. Ja, men det är klart att det är det. Det är väl första gången jag sitter i den sitsen när jag kommer hit, så att vi har något bra på gång, men samtidigt så är det i slutspel det börjar gälla riktigt mycket, men det är klart att vi går för så många serier som möjligt och vinna så många matcher som möjligt här i grundserien också. Vad tänker du om ett slutspel här? Har du någon motståndare som du... Ja, de kan vi... Det vill vi ha. Nej, alltså jag vill inte jinxa något sånt, men det är klart att vi har ganska bra positiv trend mot de flesta lagen egentligen. Jag tycker att vi har spelat bra mot de flesta lagen och vi har slagit alla också, tror jag, så att det känns bra inför ett slutspel, men sen är det klart att man ska vinna sina 4 matcher för att gå vidare till nästa runda, och det är väl det vi siktar på att göra. Försvarsspelet har ju varit det som varit kanske lite sämre tidigare år här, men ni har strax över 2 per match nu insläppta, och då kan man vinna varje kväll. Ja, exakt. Det är klart att vi har ju hållit på och nött på det där bra länge nu. Vi har ju inte haft ett försvarsspel som har varit riktigt bra, utan nu den här säsongen har vi fått till bättre och bättre, tycker jag. Och vi har verkligen nött på det, så att det är klart att det börjar sitta där, och du måste ha ett bra försvarsspel för att vinna SM-guld, så att det har vi nött på. Yes, Virtanen, you have a very good season. Yeah, it's been good so far, so I'm satisfied for this season, yeah. It was a break here, and you have played 5 games now and 14 points. Okay, yeah, I haven't watched so much. Of course, I knew that I had made some points, but of course that's my job here. Like, we have to get our power play working, so that's good. What do you think about the playoff here, some games away? You mean playoffs? Of course, it's always happy to play playoffs. So the biggest thing, and that's why you practice whole season and whole summer. So I'm really looking forward to those. The team is number one now with 8 games left. One of the favorites this year. Yeah, of course. Like, it's been good season so far, and
we try to keep us on first spot, so it's a good start for the players. Ja, Anders Karlsson, assisterande tränare i Färjestad. Det är du som har hand om backarna. Ja, det stämmer. Och ni har fått det här, för det var ju det ni pratade på inför säsongen, att försvarsspelet var tvungen att vara bättre. Ja, precis. Vi har jobbat väldigt medvetet i just försvarsspelet och disciplinen egentligen i allt. Jag menar, det gäller liksom att spela klart defensiven och inte fuska någonstans. Och det tycker jag grabbarna har anammat väldigt bra. Förra året var det rena svängdörrarna. Vad har du sagt till dem, vad ni jobbar med för att finna det här som ni har nu? Ja, naturligtvis så har vi ju medvetet jobbat med det väldigt mycket. Vi tittar ju på statistiken från i fjol och jag menar, det är en annan karaktär i år tycker jag också. I fjol kunde vi till och med åka byta liksom, till exempel för backchecka och stå och bråka med domarna eller någonting. Och jag tycker karaktären på laget och vi har medvetet jobbat väldigt mycket med försvarsspelet över hela banan. Och det tycker jag vi kan se en förbättring på, absolut. Och sen så har det varit mycket skador också, avstängningar och grejer. Ni har fått mixa på istiden och ändra upp en del. Ja, det blir ju så när man får mycket skador, men det tillhör nog. Nu kanske vi har haft extremt många i år. Men att vi har en bra juniorverksamhet och vi plockar upp unga killar och vi skolar in dem och de har gjort det riktigt bra. Så att med tanke på att vi leder serien så har vi gjort det väldigt bra. Jag tänker sådana som Lennström till exempel, Ivarsson har ju fått mer istid här under tiden. Jo, så är det ju. De växer de också eftersom. Och menar, det gäller att vara konsekvent i det man gör och verkligen se till att göra rätt saker, så brukar det gå bra. 8 matcher kvar till slutspel här, där blir det ju tajtare och tajtare. Är det någon av de här backarna som du tror kommer att passa bättre nu när det blir lite tuffare? Jag tror att vi har bra karaktär på backarna. Det kommer bli en liten annan typ av ishockey-slutspel, det vet vi om. Det är lite fulare och lite tuffare tag. Men vi har samtliga backar vi har här i Färjestad i år. Kommer inte ha några problem med den hockeyn. Och sen så har ni Jesse Virtanen också som toppback. Det är kanske den bästa backen här sedan Chris Lee var här. Ja, Jesse är duktig. Han är väldigt klok, han har bra spelsinne, han har en bra offensiv och kan vara lagom delaktig defensivt också, så Jesse är en bra back. Men de här matcherna kvar, man ska bygga på när det gäller spel, är det då för att behålla den här formen och kanske till och med förbättra den innan pucken släpps där? Ja, det som du säger, det är ingen mening att försöka uppfinna hjulet nu när vi ändå har en bra period bakom oss här och leder serien, så är det mer att försöka bibehålla och göra det vi gör lite ännu bättre, för det går alltid att förbättra saker och ting, så vi är ödmjuka där, men vi kommer inte förändra speciellt mycket. Hockeymagasinet träffade nyligen Rysslandsexperten och tidigare tv-journalisten Malcolm Dixelius. Han producerade 2004 dokumentärfilmen CCCP Hockey om The Big Red Machine, den fruktade superfemman i det sovjetiska ishockeylandslaget, med stjärnorna Fetisov, Kasatonov, Krutov, Makarov och Larionov. Det var du som gjorde superfemman, den gamla klassiska sovjetiska. Ja, precis. Det var en verklig upplevelse. Det var några kollegor som jag inte kände som hade blivit bekanta med Fetisovs presssekreterare. Fetisov, gamla storbacken, hade då dragit sig tillbaka och börjat jobba i... Nästan som minister, va? Ja, han var minister. Och hade dessutom kontakter med det så, ryska då, hockeyförbundet. Och när de sen kom med sin idé att med hjälp av den här presssekreteraren få ihop hela superfemman, då ringde de från Sveriges Television och sa: det här är filmare vi inte riktigt känner, skulle inte du kunna fråga dem om du får vara med i det projektet? Och jag hoppade på, jag blev ju jätteglad. Och det innebar att vi åkte till USA. Det här var precis när Larionov fortfarande spelade. Han skulle spela 2 säsonger, men det blev bara en, därför att det var den stora lockoutåret och då slutade han. Så det var precis i det skiftet 03-04 som vi gjorde filmen. Vi lyckades träffa allihopa. Den vi var mest nervösa för att träffa var Kasatonov, för han hade ju sagt innan att han var lojal med det gamla systemet. Han var lojal med Tichonov. Och vi trodde inte att vi skulle få träffa honom.
Nej. Krutov hörde man ju inte så mycket från Makarov, så det är lite, han var väl, ja, följde, hängde väl på lite, men Fetisov och Larionov var ju de som Det var de som blev framgångsrika, riktigt framgångsrika. Makarov blev ändå, jag tror han blev rookie of the year faktiskt i år, men han är också den äldsta rookie of the year någonsin, för han var väl redan 27-28 år gammal. Det var i Calgary Flames där, och sen så vet jag det att du måste ha varit på de här där de bodde, kasernerna också, varit i Ryssland. Ja, det var ju det som var den stora upptäckten. De ligger på ett fritidsområde där jag hade varit och kampat med, eller jag vill säga, picknickat med mina barn, min familj på den tiden jag bodde där. Jag hade ingen aning om att i ena änden av den här låg då den här slutna kasernen. Och det var Makarov som tog oss dit och berättade hela den historien. Det var väldigt rörande. Och det var samma personal fortfarande, trots att det här var långt senare. Och de omfamnade honom och sen... Krutov, han hamnade ju så småningom i min födelsestad Östersund, och det har också lämnat ett enormt avtryck. Det året när Krutov gick bort, då var jag uppe på Storskyran i Östersund, och han är så beundrad och så omtyckt i den stan fortfarande till denna dag. Det kom, vi hade en fullsatt salong med människor som ville prata om Krutov. Men du var med alltså, då fick de bara träffa familjen någon timme på söndag kväll. Ja. Men jag... Och så en månad vid Svarta havet. Ja, precis. Men när detta ägde rum, då hade inte vi någon aning om det. Utan allt detta har vi fått veta i efterhand. Jag kan bara säga en intressant sak med den där filmen var att Kasatonov visade sig vara den som var mest ivrig att prata med oss. För han sa, nu får jag för första gången i livet lämna min version. Och alla... Utom Fetisov, han var ganska oberörd, men alla tyckte att det var så spännande att få berätta den här historien. Och när jag sen jobbade för Viasat under OS 2014, då dök Larionov upp. Och jag tänkte, okej, han har väl glömt bort den där historien. Inte dugg, han tyckte det var jätteroligt. Men han var ju den som klarade den här övergången till Nordamerika bäst. Ja, ja, han bor ju kvar där och kanonkarriär. Han har en agentur som lite skämtsamt brukar kallas för Rent a Russian. Han är alltså agent för ryska spelare i alla ligor i stort sett. Från de lägsta juniorligorna och upp till NHL. Så att han har det gott där och han har investerat sina pengar. Och han är kanadensisk medborgare dessutom. Så att han kan åka runt på vilket pass han vill. Så att det har gått relativt bra för dem allihopa. Krutov tror jag helt enkelt var, han var inte lämpad för det där livet utanför Sovjetunionen. Det tog koll på honom. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, jetpack och Skogals Folkets hus.